Du har väl inte missat att just nu pågår utmaningen Tänk säker på digitala lektioner. Om du gör någon av våra lektioner om säkerhet tillsammans med dina elever kommer vi på Internetstiftelsen att skänka 5 kronor till BRIS för varje elev som deltar. När du har gjort lektionen tillsammans med dina elever är det enda du behöver göra att berätta för oss hur många ni var. Och du, glöm inte att tipsa dina kollegor så du får med hela skolan i utmaningen. Genom att stärka dina elevers kunskaper och medvetenhet om säkerhet ger du dem bättre förutsättningar för att inte bli lurade på nätet. Tillsammans kan vi bidra till ett säkrare samhälle. Så klicka på länken för att få mer information.